ka na. Para na sa atong land trip, no? Jag kommer aldrig. Ja, Jag måste ha sett den, men jag ska välja. Ja, jag ska inte. Isa, jag vill ha dem. Ja? Det var den jag skannade innan. Och så har jag en till. Men den andra är aktiv. Så du får ta bort den första. Ja, okej, vi ska se. Så bra. Har du använt fullständigt? Vill du ha hjälp? Du får bara följa det som står här då. Här då. Vill du köpa till en påse? Ja, jag kan kolla det på min medlemskort också. Om jag har några poäng eller... Ska vi se om du har någon bonus? Ja, Nu ska vi se. tack. Är du medlem? Ja. Ja, men ensam. Du får titta på mejlen om du är medlem. Där. Hej. Beställer ni med kort? Har ni alla någon välställning förut? 12,000 man där yung piso. Så 1920 blev det då. Tack. Lite. Grabe mahal ano. Tack så mycket. Grabe mahal ano. 12,000 peso kantor ang 5 ka buok. Tingala diri ako mahal. Tingala diri ka mahal.